Uta! Inte uta! Så mycket får han! Så här är vårt lag. Sätter ni. 5-3. Klara. 2-1.
Fram höger, den här är... Jag har det här! Två! Ett! Thank you.
Den var ut där. Ja, men det här var bra. Ja, det var innan den du kastade ut där. Var den, var den, ja, då fick jag en 7 där på den. Då är det 7-11. Ja. Gör mig så här. Kör med dig där! Ja! Ett, två, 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 ett,
Fan vad du är dålig nu.